Hej och välkomna till Lindringslinjen som är Apotekets radioprogram om värk. Hej, hej, Anders Karlsten. Hej, hej. Du är forskningschef på Apoteket. Mm. Vi pratar ju mest om så här tillfällig värk, liksom ont i huvudet och sådär här i Lindringslinjen. Men så finns det de som har ont hela tiden. Ja. Vi ska träffa Eva-Lena Nilsson och hon har haft ständig värk sedan 1983. Och vi har bett henne berätta vad det är för sorts smärtor hon har och hur hon klarar av att leva med det. Ena dagen kan jag ha sånt i en fot så då kan jag inte gå på den till exempel. För när jag får ont i fötterna då är det precis som när man ska stiga ner på foten. Då är det precis som varenda ben i hela foten är sönder. Det känns så skört på något vis med oss. Det är precis som man vågar inte riktigt stiga ner för det gör så fruktansvärt ont. Sen går det ju över efter några dagar och sen kan det sätta sig i höften och då gör det jätteont där. Och sen så vissa ställen, om vi säger händer och fingrar och armbågar och knä och sånt, där har jag ju ständigt ont mer eller mindre. De första åren när jag hade sådär ont och jag kände att jag kunde inte göra allt vad jag ville göra, då var jag jätteledsen. Men sen vänjer man sig vid det och lever sitt liv därefter. Eva-Lena berättade sen att det är så jobbigt att smärtan liksom inte syns utanpå. Ja. Att man liksom inte blir helt blå eller något sånt där. Utan, så att när man säger att man har ont så kan det vara som att folk inte tror på den också. Det är ett jätteproblem. För det måste göra det liksom extra jobbigt att ha ont. Precis. Och det här är ju ett jätteproblem för många på arbetsplatser och andra inte blir tagna på allvar. Och även i sjukvården att man kommer in till vården och har ont och beskriver det och så blir man inte riktigt tagen på allvar. För det finns ingen tydlig enkel sätt att ställa diagnos så att säga. Man får också lite perspektiv på sina egna grejer som man går och gnäller över. Ja. Som jag liksom ont i axeln. Men jag har liksom inte haft det sedan 1983 och det gör inte så här jätteont. Nej. Men om man vill läsa mer om sådana verk som typ jag har, lite mer tillfällig verk, då kan man läsa Apotekets verkatlas. Den finns på alla apotek, kostar 50 kronor.